They were very happy at that, so they released some of the one on my foot. And the first, and I had that, and the fjärde sätt of the film is here. For the top, Emil Olsenbacke, and the one from Aske, who is released. And some three of the players, the character of Hildursson. På väg upp mot Vänlig Ryggsvin så är det Elis från Aske som vänder på sitt ryggsvinpolis på 38.3. Så det är fantastiskt igen, kortmatchen mot 34. Här är Josefine från Kalmar i Ryggsvinbacken mot Aske och Klara Hildursson från Höganäs. Så, och så har vi sagt att det är en ny ökning som kommer att möjligt att kalla det bil. Den som visar sig att det är en bil. Det är ett och tre bilar för barnen och kommande parkerska. Den tre kommer det vara Lidupo. Den tre kommer finna Gås Lidupson. Den fyra kommer ett gång med Lidupson. Den fem kommer det vara Mattias Andersson. Den sex kommer det vara Kampus Lidupson. Den sju kommer det vara Kampus Lidupson. Den åtta kommer utvecklaren med Felix Hafet. Efter personen så är det Lidus som fortfarande håller det här öppet. Det är nästan 3 sekunder för Klara Hildursson från Höganäs. Så det är väldigt hjälp av tredje platsen mellan barn 8.6, Josefine Nelson och Emily Olsen Backe. Nu är hon här för Lys. 7 mål med 2.27 och 9.3. Så två får vi in Klara Hildursson från Höganäs.